Jag tycker ganska mycket i mitt liv är sats fel. Jag vill ju bli pigg och stark och jag vill vara en person som sover bra och bla bla bla. Att jag måste träna för det känns så himla taskigt. Så nu ska jag träna 50 gånger med PT på ett år. Och det känns kanon. En av de läskigaste sakerna med att träna på Sats är att de envisas med sin jävla QR-kod. Det finns liksom inget sätt att ta sig in i gymmet utan att fippla med telefonen. Och då är det jättemånga skyltar här nu att välja på, eller så här plattor. Så då brukar jag göra en snabb multigest för att kunna ta mig in på gymmet. Nej, nu har jag mitt visakort. Vänta. Jag hörde fel. Där. Det är kul. Fan vad det satt långt inne och bli insläppt. Jag vet om min PT att hon heter Camilla och är 29 år och har träning som hobby och jobb. Det jag vet om mig själv är att jag är 44. Och ha Marabou mintkrokant som hobby. Jag känner mig så himla udda. Det är som att alla här inne ser. Där är en som inte tränar. Så jag får hoppas att folk är upptagna med sitt ändå. Jag är lite nervös. Jag är nervös för att hon ska vara så här häftig. Mina förväntningar på Carina Berg är väl... Det ska bli väldigt spännande att träffa henne. Jag tycker att hon verkar vara en superhärlig person. Att träna henne däremot kan nog kanske bli en utmaning. Jag har en känsla av att Carina är en person där hon kanske är lite vimsig och flängig och ofokuserad. Så det ska bli spännande att se vad som kommer hända. Hej! Carina! Ja, hej! Kul! Camilla heter jag. Är du nervös? Ja, det är jag. Ja. Men du behöver inte vara orolig. Vi kommer mest sitta ner och prata idag. Sitta ner och prata har jag övat på i 44 år. Då så. Det klarar jag. Kommer jag att kunna ens gå imorgon? Eller liksom hur mycket träningsverk ska jag ha? Det beror ju såklart lite på. Men nej, det kommer inte ha så mycket träningsverk. Vi kommer göra lite tester och se vart du är idag. Så att vi har någonting att bygga på till sen. Okej, ska man börja så? Är det så vi ska ha det? Eller är det bara idag vi kör? Nej. Alltså, baserat på hur mycket du har tränat senaste månaderna så kommer vi ju se till att börja lugnt. Liksom. Mm. Vi startar ju från noll. Så att vi drar inte upp till 100 direkt. Mitt mål med träningen är att jag ska kunna dra barnen i pulkabacken utan att få blodsmak i munnen. Men fördelen när vi kommer igång och börjar träna med det som mål, det är bara att du ska orka, att du ska bli starkare. Men du kommer ju också märka av det. Att du kommer sova bättre, så kommer du vara piggare av den anledningen. Du kommer vara piggare i sinnet överlag. Vilket kanske kan vara en motivator till att faktiskt hålla igång träningen den här gången. Låt oss drömma dit och ta oss på väg. Mitt ansvar är ju att se till att du hamnar där. Du ska ju bara göra som jag säger. Nu kör vi bara. Rätt upp och ner. Gud vad löjligt att se sig själv. Känns det mest så här, framsida lår, baksida lår? Framsida lår. Ingenting i rumpan. Ingenting i rumpan. Bara här. Ja. Där. Ja, bra. Kolla vad fint. Titta vad du kan. Är det här, vadå? Det här är en grej, absolut. Är det här en grej? Ja. Ha. Bra. Vi vill ju att folk skulle se gymmet lite mer. För det jag kollar på nu det är ju typ så här, rörligheten i fotleden, kontroll på knäna, vad händer i höften? Har vi någon kontakt med bålen och kurvan? Det har vi inte. Det har vi faktiskt inte. Såg du det? Jag skulle nog säga det. Så dålig form så att jag nu inte ens kan ta ut mig ordentligt. Alltså jag får ta det väldigt lugnt. Tack vare min usla form. Det är bra. Uff, det är synd när man har den här färgen på tights som man känner sig lite som en prinsesstårta som har blivit dålig. Det känns ju som att överlag inte så bra kontakt med sätesmusklerna, inte så bra kontakt med bålmusklerna. Betyder det att jag inte har några? Är det PT-språk att man inte har så många av dem? Det är nog bilden av PT-språk. Du har ju lika många muskler i kroppen som jag har. Ja. Det som är skillnaden är ju att jag kanske har lite bättre kontakt med mina muskler, att nervsystemet är mer utvecklat och så vidare. Så det här är en kontaktannons till mina muskler? Absolut. Söker dig, bål. Det du inte ser... Det är att om jag är jättekissnödig och nyser, då kommer det lite kiss. Där har vi väl ändå tappat lite kontakten med ganska viktiga muskler. Det ska vi absolut, kan vi ju ta med oss. Va? På vägen. Är det kissfri 2022? Varför inte? Bra mål. Kissfri 2023 om inte annat. Men hur länge sedan är du födde barn sist?
10 månader sedan. Har du varit på efterkontroll? Ja, och jag fick jättemycket beröm. Jag stoppade in ett finger i snippan och så fick jag knipa. Det var så starkt och det var så bra. Så gör du 10 stycken till här. Se även om du kan hitta lite av det här knipa barnmorskans fingerkänslan. Ja. Mm. Du vill alltså att jag föreställer mig en barnmorskars finger upp i min snippa? Jajamän. Mm. Tydligare så kan det inte bli. Nej. Sen behöver vi kika lite på den här ländryggen som jag tror är lite små stel. Ja. Du har ganska lång överkropp i förhållande till dina ben. Och då blir det att man blir har jag så lång överkropp? Jag skulle nog vilja säga att du har lång överkropp. Alltså jag har en lång tröja, mina ben börjar inte här. Jag förstår det. Sen tänker jag, när vi ses nästa gång, då gör vi de här grejerna. Repetera. Mm. Det är lite tråkgympa, lite tantgympa, men också nödvändigt. För annars kan jag inte ta i. Nej, exakt. Det som kommer hända då det är att du belastar ländryggen för mycket, du kissar på dig i marklyftet och de där 3 kilometerna kommer vara liksom, röstningen blir bara större och större. Så du säger att QR-koden är mitt minsta problem? Det är större problem än QR-koden. Men QR-koden har det största misstaget folk gör i början är ju att man går på för hårt, man tränar för ofta, man hinner inte återhämta sig mellan passen och då blir man ju sjuk, skadar sig, precis som Carina upplevt tidigare. Så det viktigaste nu när vi kommer igång med träningen igen det är ju att vi bygger sunda vanor och att det faktiskt blir en vana att gå hit lagom ofta, återhämta sig mellan passen och inte gå ut alldeles för hårt. Men det är de bästa projekten är när man får börja från start. Jag är helt uppfylld av att det här kommer bli enklare. Nu är det skönt, då har jag fått sparken som den som sköter min egen hälsa och så har Camilla fått det jobbet istället. Jag är ett geni som har valt Camilla.